Ja, men okej. Julkonsert i parken. Hur tänker vi? Alltså jag ser framför mig. Jag tänker att det ska vara en scen där vi står, sjunger budskapet ute i Kungsbacka. Mm. Vi ska ha eldar framför, tänker jag. Julgranar. Det blir jättebra. Filtar till folk. Varm choklad. Kaffe. Fika är ju så bra. Ja, fika. Bara för den här mysstämningen liksom. Kanske inte ska bjuda på fika. Att man kommer dit och bara... Det är en bra idé. Och jag får en härlig fikaupplevelse gratis tillsammans med konserten. Då blir hela konceptet gratis. Ja. Det är det vi vill ge, eller? Precis, vi vill ju göra det ute i parken för att alla ska kunna komma. Ja, precis. Som en gåva till våran stad. Vi vill göra någonting för den här staden i jul. Ja. I jultid. Mm. Okay. Åh, det här kommer bli så bra. Super. Hur lägger vi upp det nu då? Ja, vem men... Ja, vi behöver någon vi skriver ner här lite. Ja, det behöver vi. Precis, alla är ljus. Yes, det tänker jag, Roland. Ja. Och där ljuset är, där är det. Det här blir så bra. Det här blir jättebra. Den 9 december i Badhusparken i Kungsbacka. Klockan 16 och 18. Ta med alla du känner. Woo!